Det är ju verkligen mycket elände alltså. Ja, men det är ju det. Det var ju tidningen, var förra läst en svensk tidning där som var borta i 5 veckor, och det var just då var det ju kris på allt, och det är fortfarande kris med allt. Eller? Polisen är i kris, och vården är i kris, och miljön är ju alltid i kris, och nu är det ju kalla kriget igång här med förgiftade ryska spioner i England och olika typer av Trump och Nordkorea och det miljön och Muminland. En husfilosof, tänker jag, det är ju ingen som vet vad det är, men det innebär helt enkelt att det är en vanlig människa som funderar och tänker högt. Och det tänker jag att vi är lite till mans och kvinns, ja. Och jag vill gärna, om jag kan bidra till att folk känner igen sig i vardagsfunderingar, så känner jag att då är det ett värde som jag kan tillföra. Och kanske till och med att jag kan förpacka vissa av de här frågeställningarna så att det blir inspirerande folk att faktiskt både fundera i vardagen och prata med varandra i vardagen om det de funderar på. Nej, men jag minns när Trump valdes för ett par år sedan. 1,5 var det väl. Då satt vi där. Jag bara skojar. Vi satt där och försökte hantera det här, jag och Anna Pola, dagen efter. Det låg Trump överallt i olika tidningar. Och vi satt och försökte, vi skojade lite om att det blir nog inget världskrig framåt sommaren i alla fall. Liksom. Jämförde med olika typer av andra inspirerade ledare från 30-talets Tyskland, och vi hade lite olika sådana här kommentarer. Vi försökte använda galghumor då. Och så på kvällen så kom min son, och så lägger handen på underarmen på mig och säger, han var 9 år, och sen säger, pappa, ska det bli världskrig? Den är svår att ta sig ur, eller hur? Nej, vi bara skojade lite om det. Lite skojigt. Toka till det lite hemma, lite världskrig. Lite sån här alla dör-skämt, det är aldrig fel. Nej, men det var ju lite... Ja, men jag tog mig ur det där på något vis i alla fall. Men jag fick en riktig sån, en av de där topp 10 i vuxen ålder, så omskakningarna. För jag ställde mig själv frågan, vad är det för berättelse jag just nu håller på att berätta för mina barn om deras framtid? Och då drog jag mig till minnes Jonas, min kompis från Karlstad, som gick och hukade sig på 80-talet när vi var tonåringar. För att då var det ju kalla kriget och Brezhnev och det var Reagan och det var kärnvapen och det var Berlinmuren och bojkott av OS och det var mycket. Och han gick och hukade sig inför sin egen framtid. Hur ska det gå? Och där kan man säga så här, att den oron inför sin egen framtid, den har han inte haft mycket nytta av. Det kan man ändå konstatera. När man tittar tillbaka. Det har inte hjälpt honom. Även om han har köpt aldrig så många konservburkar, så hade han inte haft nytta av dem. Så är det. Alltså att en av anledningarna till att vi fortsätter att berätta dåliga berättelser för vår omgivning om hur livet kommer att vara, det är för att det blir för plågsamt för oss att inse att om allt mätbart är bättre, då är det bara det omätbara kvar. Och vem är chef där? Nu, man är damm mot Herren, nu handlar resten av våra liv om att njuta av det omätbara. För det mätbara har vi redan klarat av. Och det omätbara, det börjar, är min absoluta övertygelse, med relationer. Det börjar med relation till sig själv och till andra. Och för det krävs det vardagsmod. Vi har ingen annan väg att gå. Vi måste orka vara sårbara. För då vill jag vara tydlig med, så att inte jag verkar vara positiv. Det här kan ju vara så att gå fram och söka det opraktiska istället för att gå på toa, det kan ju i perioder av sorg, kan ju det handla om att våga gråta. Att stanna kvar i smärtan ett tag. Ha ett lite riktigt jävla förjävligt en stund.